som kött äter mig är självklart. Många att man bara går ut och köper en köttbit och knaprar på. Och att man ifrågasätter någonting som någon har gjort hela sitt liv. Att man ifrågasätter hela liksom, de vuxnas upplevnad eller liksom, hela deras kultur. Det är, jag tror det är oerhört hotande och provocerande.